Hjärtligt välkomna till dagens webbinarium, tillgänglighet enligt funktionsrättskonventionen, allmän kommentar 2 om tillgänglighet. Vi som står bakom det här webbinariet är Funktionsrätt Sverige och projektet Rätt från början, men också Independent Living Institute. Ja, då är programmet som så. Efter min inledning här så kommer min kollega Mia att berätta om, ge en introduktion kring allmän kommentar om tillgänglighet. Och därefter så kommer Tor Gustafsson att titta på eller berätta kring universell utformning i Sverige. Om en nulägesrapport helt enkelt. Och ungefär i halvtid så kommer vi ta en liten paus på 10 minuter. Och efter det så kommer Mia tillbaka och berättar om hur man gradvis tar bort hinder i Sverige. Efter det så kommer Ola Lindersson, Independent Living Institute, att berätta om skäliga åtgärder i Sverige. Och därefter så har vi en liten ingång kring vad kan vi lära oss från Norge, som Emil Ertman har tittat på. Och därefter så öppnar vi upp för en gemensam diskussion med frågor. Så ladda med frågor, antingen i chatten eller skriv ner dem. Så tar vi dem under den diskussionen. Och efter det så avslutar vi och avrundar det. Så hjärtligt välkomna. Och med det så lämnar jag ordet över till Mia. Varsågod. Då ska jag börja med att sätta på min mikrofon också. Hej allihopa! Det känns jätteroligt att ni är så många med här idag som är nyfikna på hur man tolkar tillgänglighet i den här konventionen som vi brukar kalla för funktionsrättskonventionen. Rätt och slätt. Ungefär som man pratar om barnrättskonventionen. Den här konventionen har ju antagits utav 182 länder så här långt. Här ser vi en världskarta över de länder i mörkblått, det är nästan alla som har antagit konventionen. Och så har vi några länder i ljusblått där USA framstår som ett stort land. De har undertecknat konventionen men inte ratificerat den. Men det är väldigt många som har ratificerat den här konventionen och väldigt snabbt. Dessutom har EU gjort det och det är väldigt ovanligt. Om vi jämför med barnrättskonventionen så är det 192 länder som har ratificerat och där är det samma sak med USA. De har inte ratificerat men undertecknat. Den här konventionen antogs av FN 2006 och hade gått väldigt snabbt med att länder har antagit konventionen. Och genom den här så får vi ju liksom en gemensam grund över hela världen. Så det som FN säger till ett land, det säger man ju ofta till andra länder, även om det är utvecklingen i varje land som gäller. Och konventionen är ju modern så tillvida att det är den första som omfattar IT. Det är den första som har tagits fram i en samskapande process. Det vill säga att rättighetsbärarna var med och skrev texten. Och den har också ett väldigt starkt fokus på intersektionalitet, det vill säga att man är inte den här mötet mellan olika egenskaper hos människor, inte bara en funktionsnedsättning. Då ska vi se om jag får igång nästa bild, den ibland så där. Det här med allmänna kommentarer då, vad är det för någonting? Jo, det är ju så att när man, konventionen har 50 artiklar, varav det är 33 som man brukar titta på närmare. Men sen så har alla såna här övervakningskommittéer, de märker att vissa länder har problem med att förstå vad som förväntas av dem under en viss artikel. Och då tar man fram det som kallas för allmänna kommentarer, det vill säga man förklarar lite mer ingående vad som förväntas av en. Så man ringar in ett område där man ser att det finns problem, ber om synpunkter och så har man, tar man fram ett utkast och har en debatt och publicerar en slutgiltig version. Så att alla kan vara med och bidra till utvecklandet av en allmän kommentar. Och just den här som vi ska prata om idag, det var den andra faktiskt. Så att det var någonting man upptäckte med problem ganska tidigt. Och den beskriver ju bland annat det här som vi ska prata om idag med universell utformning och gradvis borttagande av hinder och skäliga anpassningsåtgärder.
Hittills har övervakningskommittén tagit fram 7 stycken såna här allmänna kommentarer, och några av dem har vi berättat om tidigare, som ni kan se just på vår YouTube-kanal, bland annat den som handlar om diskriminering och den som handlar om aktiv involvering. När det gäller just den här allmänna kommentaren om tillgänglighet, då hade man identifierat vissa problem som jag tror kanske att en del av er kommer känna igen. Det vill säga att det saknas lämpliga övervakningsmekanismer för att säkerställa att man verkligen tillämpar tillgänglighet i praktiken. Man kunde också se att det finns ett problem med att mycket ansvar ligger på lokala myndigheter. Och det är ju staten som har ansvaret. Så att det kan finnas skillnader där i tillämpningen. Man kunde också konstatera att det fanns brist på utbildning för de som behöver kunna tillgänglighet. Man såg också att det fanns otillräcklig involvering av personer med funktionsnedsättning genom de här funktionsrättsorganisationerna i processen. Och sen finns det naturligtvis problem med luckor i lagstiftning. Och där finns det några områden som man fokuserar extra mycket på. Och det är fysisk miljö, transporter, information och kommunikation och så vidare. Och sen är det här med att det rör både det offentliga och privata och tjänsteområdet också. För att visa på hur man kan tillämpa en sån här rekommendation, för att en del konventionsstater tycker att de där allmänna kommentarerna, de kom ju efter att vi ratificerade konventionen. Vi skrev ju under de här artiklarna, men vi har inte skrivit in under allmänna kommentarer. Men man ska veta att de allmänna kommentarer används hela tiden av FN när man ska ge rekommendationer till olika länder. Så här ska jag ge ett exempel på hur FN använder de här kommentarerna. Och det var när man hade en dialog med EU 2015. Då sa man till EU att ni måste anta snarast en europeisk tillgänglighetslag. För det fanns diskussioner om att man skulle ta fram en sån väldigt länge, men den hade liksom inte publicerats som något förslag ännu. Och den ska anpassas till konventionen, precis så som man utvecklar tillgänglighet i allmän kommentar 2. Och ni måste också se till att det finns effektiva och tillgängliga mekanismer för genomförande och klagomål. Och så sa man också att ni måste se till att representation från funktionsrättsorganisationer finns med i processen. Så det här är en väldigt tydlig rekommendation. Och ni ska veta att den här kom i september 2015, och innan årets slut så hade EU publicerat sitt förslag till tillgänglighetslag som vi nu håller på och ska implementera i Sverige. Det tar ju ett tag sedan att förhandla fram den slutgiltiga texten. Sen får vi se när EU ska förhöras av FN nästa gång om man kommer att tycka att det här är tillräckligt. Då ska jag brukar ställa den här frågan. Är tillgänglighet en rättighet? Och ni sitter och funderar där. Och de flesta brukar säga ja, brukar de flesta säga. Men jag brukar visa den här bilden för att förklara vad som är själva rättigheten. Och det är en bild från insidan av en buss där det sitter 2 personer, en färgad kvinna och en man. Och den här bussen är från 50-talet, och många som är här kan säkert associera till Rosa Parks. Och varför gör man en association till Rosa Parks och den amerikanska medborgarrättsrörelsen? Jo, för att i den här allmänna kommentaren så hänvisar man till rasdiskrimineringskonventionen. Och säger att det som är den själva rätten, det är rätten till tillgång och tillträde, right to access. Och då brukar jag säga att det här är en väldigt bra bild, tänker jag. Vi tar för givet att alla kan åka med bussen oavsett hudfärg, men det är inte lika säkert att alla kommer med bussen om man har en funktionsnedsättning. Så att det här rättighetsperspektivet är väldigt centralt. Tillgänglighet är en förutsättning för personer med funktionsnedsättning att leva självständigt på lika villkor. Men rätten till tillgång, det är den här själva rättigheten i sig som garanterar alla människor tillträde till det som är avsett för allmänheten. Om man nekar någon tillgång eller tillträde, så ska det vara diskriminering. Och det ska det vara oavsett om förövaren, det är ganska starka ord i den här allmänna kommentaren, är en offentlig eller en privat verksamhet. Så
Så då har vi det här som vi brukar prata om med tillgänglighet i tre delar. I den här allmänna kommentaren så delar man väldigt tydligt upp skillnaden mellan det som är nytt och det som är befintligt. Och det som är nytt, där pratar man om strikt tillämpning av universell utformning av alla nya produkter, tjänster, miljöer och så vidare som är till för allmänheten. Här finns det en definition och vi kommer komma in på den senare. Men det är också så att det är viktigt att man ska komma ihåg att det här är för framtiden. Det rör alla, inklusive personer med funktionsnedsättning. Och det här är också någonting som nämns i den artikel 4 som handlar om allmänna åtaganden och lagstiftning och så vidare. Sen är det här med att vi har ju redan en massa hinder för tillgänglighet i samhället idag. Då måste man, och det här är en sån här gradvis tillämpning, ta bort de här hindren systematiskt. Man behöver se över lagstiftning, man behöver ta fram standarder, man ska ha en handlingsplan så att det här går. Man betar av de här, man tar bort det som är hinder för tillgänglighet. Och där pratar man om en grupp, man förklarar alltså gruppen personer med funktionsnedsättning. Det finns ingen definition, men det är en allmän princip. Och det är en egen artikel om det här. Och det här ska finnas på plats i förväg. Om jag ska checka in på ett hotell och använder rullstol så ska jag inte behöva säga att nu kommer jag här. Utan det ska vara förväntat att man ska kunna komma in över tröskeln. Så det ska finnas på plats i förväg. Sen finns det då på den individuella planet skydd mot, det ska finnas skydd mot diskriminering i lagstiftning och rätt till skäliga åtgärder i en specifik situation. Och det ska man ha utan undantag. Så det gäller alltså på en individuell nivå när det uppstår. Det finns en definition och det finns också utvecklat i en artikel om diskriminering. Och det här är viktigt att påpeka att det här gäller ju både om man inte har fått plats de här standarderna och lagarna som man har tagit bort hindren för på den här gruppnivån. Då är det klart att man måste få rätt till skäliga åtgärder. Men det kan också hända att man har mer behov än de här standarderna. Man har så specifika behov att man behöver mer. Och då ska man ha rätt till det också. Och det är klart att har man en anställning eller att man ska gå en utbildning, då har man ju en lång relation och då har man rätt till mer än om man bara ska komma in i en affär. Och varför är det här så viktigt då? Det är att vi förstår de här sakerna på rätt sätt. Jo, det är ju för att målet för funktionshinderspolitiken som togs i riksdagen 2017, de utgår ju ifrån inriktningen med universell utformning, ta bort befintliga hinder för tillgänglighet och förebygga och motverka diskriminering samt individuella stöd. Så det här är väldigt centralt i det som riksdagen har beslutat. Och jag ska också säga att det är det här med ett samhälle med mångfald som grund var någonting som riksdagen skickade med. Och det är väldigt, väldigt väl, klingar väl med universell utformning. Så. Det var min första del av presentationen. Är det någonting som jag har sagt som är totalt oklart så får ni hojta till här, Diana. Är det någon som har reagerat på det jag har sagt hittills? Än så länge så har det inte kommit in några frågor i chatten. Är det några som har frågor som de vill ställa rakt ut, tänkte jag säga. Men så går det jättebra att räcka upp handen så kan vi ta det. Jag ska säga det också att den här presentationen som vi gör idag, den kommer ni få utskickade till er. Och i den så finns det lite extra gottigt och blandat med citat från den här allmänna kommentaren. Det finns väldigt många tuffa, härliga citat som man kan använda sig av. Och de får ni med sen i efterhand. Men då lämnar jag över till Tor då. Ja, varsågod. Ja, hej. Tor Gustafsson heter jag och jag... ska vi se, så där ser ni mig. Jo, jag är kommunikatör i projektet rätt från början på Funktionsrätt Sverige. Och vi jobbar ju med universell utformning som Mia pratade om här. Att det handlar ju om att arbeta proaktivt, att göra rätt från början. Samhället ska utformas tillgängligt för så många som möjligt redan från början. Även om det inte ska stå i motsatsen då till anpassning. När så behövs.
Men universell utformning har ju då kommit in på flera ställen i Sverige i samhällsstyrning och policy och så. Mia nämnde Sveriges funktionshinderpolitik och det är väldigt viktigt att det är en av fyra inriktningar för funktionshinderpolitiken. Och i utredningen Styrkraft i funktionshinderpolitiken förra året så lyfts universell utformning fram som en vägledande princip också när det gäller att utforma samhället. Det finns med i politiken för gestaltad livsmiljö. Det finns med också när det gäller upphandlingsfrågan. I upphandlingsstrategin och i lagen om offentlig upphandling så står det ju klart att tillgänglighetskrav behöver ställas i många sammanhang då vid upphandling. När det gäller forskningsutlysningar så har både Formas och Vinnova gett pengar till universell utformning. Ganska mycket faktiskt de senaste åren. SKRs positionspapper, det gäller ju hur kommunerna ska arbeta med universell utformning och tillgänglighet. Och där lyfts också universell utformning fram i arbetet bland annat för hållbarhet. Och Arbetsmiljöverket kom nyligen faktiskt med föreskrifter om utformning av arbetsplatser. Och det är väldigt aktuellt just nu, men det gäller då lokaler, arbetsplatslokaler, inte när man jobbar hemma till exempel. Men, och där också är en utgångspunkt universell utformning faktiskt. Och sen på senare tid inte minst så har universell utformning lyfts fram som ett sätt att verka för Agenda 2030 och att ingen ska lämnas utanför. Och det görs i flera olika sammanhang, inte minst nu under sommaren och hösten av MFD. Vinnova hade nyligen en konferens, en vecka om mål 11 då, hållbara städer och samhällen. Och där är universell utformning då ett sätt man kan arbeta för att förverkliga detta. Ja, då är det lite grann citat här som jag bara har lyft fram att miljöer ska gestaltas för att vara tillgängliga för alla då, står det i politiken för gestaltad livsmiljö. Och då gäller universell utformning som ambitionen bör vara det, att det ska vara redan från början vara tillgängligt för alla. När det gäller kommuner och landsting då så står det så här i positionspappret från SKR att fysiska och tekniska miljöer för verksamheter som drivs av kommuner, landsting och regioner bör utformas utifrån principen om universell utformning och tillgänglighet. Men det står också att ett socialt hållbart samhälle i största möjliga utsträckning ska utformas universellt och därmed tillgängligt och användbart för alla. Så här lyfts det fram då att kommunerna bör arbeta när det gäller hållbarhet med universell utformning som en utgångspunkt. Nationella upphandlingsstrategin lyfter också fram universell utformning. Och det gör även Upphandlingsmyndigheten i sina texter att det här är en väldigt viktig princip för att säkerställa att produkter och tjänster kan användas av så många som möjligt redan när de tas fram. Och jag nämnde Arbetsmiljöverkets nya föreskrifter då för nya eller ombyggda arbetsplatslokaler. Och de ska utformas redan från början och i sin helhet, vilket inte har gällt förut, så att de ska vara tillgängliga för så många som möjligt redan från början. Sen har vi den här nya standarden som vi nämnde från början här när vi pratade innan webbinariet. Och den heter EN17161, en europeisk standard som kom förra året för universell utformning. Och det gäller då att skapa tillgängliga lösningar genom den här processen då som beskrivs genom universell utformning inom produkter, varor och tjänster. Och på så sätt utvidga spektrumet av möjliga användare. Den utgår då från ett rättighetsperspektiv. Det handlar om att uppmuntra och hjälpa organisationer att beakta mänsklig mångfald i sina design- och utvecklingsaktiviteter. Och universell utformning beskrivs här som en process för att uppnå tillgängliga resultat, helt enkelt. Och då måste man också redan från början identifiera vilka som inte
kan använda produkter och tjänster idag? Vilka är icke-användarna och vad behöver man göra för att fler ska kunna använda det man producerar? Ja, då handlar det om att involvera så tidigt som möjligt då i utvecklingsprocesser. Sen har vi tittat på hur ser det ut idag då i Sverige? Hur jobbar kommunerna med universell utformning? Och det visar då att det är bristande kunskaper. Framförallt i offentlig sektor. Det är bara få som känner till universell utformning, även om flera då arbetar på ett sätt som verkar inspirerat av universell utformning. Flera enkätsvar tog upp andra arbetssätt då, men de kände inte så mycket till själva begreppet universell utformning. Och sen att många likställer universell utformning med anpassning eller tillgänglighet, så att man förstår inte riktigt funktionsrättskonventionens perspektiv här, att det gäller för allt nytt som tas fram. Redan från början ska det vara tillgängligt. Och begreppet har då fått större spridning bland civilsamhälle, rättighetsbärare än bland skyldighetsbärarna då. Och det efterfrågas ändå mer kunskap. Vi märkte tydligt att det finns ett stort och ökande intresse i samhället för universell utformning. Och den här Europastandarden är ju ett konkret verktyg för att arbeta med att förverkliga universell utformning och skapa tillgänglighet på det sättet. En risk som kan finnas här, det är ju då att universell utformning används som ett sätt att spara pengar och dra ner på andra åtgärder för tillgänglighet då. Individuella anpassningar, undanröjande av hinder till exempel. Och det lyfts ju väldigt tydligt fram i den här allmänna kommentaren då, att det får man inte göra. Ja, lite om vad som är på gång. Universell utformning av arbetsplatser i UA, det är ett projekt som pågår inom arbetslivet och som drivs av Akademikerförbundet och där flera kommuner har utbildat i sätt att arbeta för universell utformning och skapa tillgänglighet i arbetslivet. Universell design för lärande, UDL, det är ett koncept hämtat från USA från början, men som har börjat introduceras i svenska skolor. Det NPF-säkring pratar man också om. Men det handlar om att skapa ett pedagogiskt koncept för att olika elever har olika behov då. Och olika sätt att lära och ta hänsyn till det redan från början. Och det behöver ju byggas jättemånga skolor, 1400 skolor de närmsta åren bara. Och då behöver man både jobba med pedagogiska koncept men också med själva skolbyggandet. Och det håller vi rätt från början på med att titta på hur man kan göra där. För att hela lärmiljön ska bli tillgänglig. Tack så mycket Tor för din presentation. Jag tänkte öppna upp för lite frågor och reflektioner. Så det går jättebra att räcka upp handen digitalt. Eller ställa sin fråga i chatten. Vi har fått in en liten reflektion här från Fredrik och Gunilla på Lidol Göteborg. Som skriver att tillgänglighet används allt mer i samhället i samband med öppettider för vårdcentral, tillgänglig data etc. Riskerar inte ordet att urvattnas? Har man problem med detta, exempelvis masterclass-utbildning från Socialstyrelsen? Jag gillar orden tillgång, tillfälle, tillträde som Mia pratade om. Det borde användas mer. Jättebra reflektion kring det. Det var faktiskt en artikel i DN idag som pratade just kring hur såna ord, hur man använder ord. Och i det fallet så tog de upp just psykiatriska ord, att man använder till exempel psykisk ohälsa väldigt lättvindigt. Och så det här är ju intressant. Perspektiv, hur man använder ord och i när.
Vi brukar ju titta ibland i såna här tråkiga dokument, men som man behöver titta på ibland, budgetpropositionen. Och där brukar vi söka på ord i budgetpropositionen, och det är helt väldigt tydligt att det här ordet tillgänglighet i Sverige används på väldigt olika sätt och inte tillräckligt ofta om man jämfört med accessibility på engelska, som man verkligen förknippar med det vi lägger in i begreppet. Och det leder ju till problem, till exempel målen för transportpolitiken, där pratar man om tillgänglighet, men inte i den betydelsen som vi lägger in i den, utan den ligger liksom lite särskilt lite längre ner i hierarkin. Och ska man då uppnå ett samhälle där det blir rätt från början, då måste man ju ha klart för sig det här med att man utformar för hela den mänskliga mångfalden när man pratar om de här övre målen. Jag skulle vilja säga att det finns någon som jag är väldigt förtjust i irländska lagstiftningen, och som också har tagit in i den här standarden som Tor berättade om. Där pratar man om att man måste ha tillgång till, förstå och använda. Och då tycker jag att det blir väldigt begripligt att det räcker inte att man kan få tillgång till någonting, för förstår man inte hur det fungerar och hur man ska kunna använda det, så uppnår man ju inte den där nyttan. Men tyvärr är det väl så att ofta så, just det här med transport som vi ska ta det som exempel, det är ju väldigt ofta man är ute och åker tåg eller buss eller något sådär, så kommer det folk och frågar, ja, vad tycker du om den här busslinjen? Är det något du vill förbättra? Men man frågar aldrig de som inte kom på det där tåget och busset vad de tänker. Och varför de kanske har svårt att förstå hur det fungerar med biten och hur man hittar till rätt hållplats eller vad det nu kan vara för någonting. Så att jag är väldigt förtjust i den här irländska lagstiftningen där man liksom konkretiserar med tillgång till, förstå och använda. Mm. Jättebra. Ja, det handlar ju om att man laddar dem med den förståelsen. Marianne Kristoffsson har också kommenterat här. Precis som tillgänglighet med öppettider, helt fel. Jag har sett det många gånger. Och här har vi ju någonting att jobba vidare på. Hur ska vi få sprida den här kunskapen?